Skämtar ni, Crusaders? Vi kan bättre än så! Letat efter våra cutie marks ganska länge. Har sökt svar om vad vi passar in. Ja, mycket har vi provat på, men ger inte upp ändå. Cutie mark Crusaders, vi ger inte upp. För på något sätt ska vi få våra märken på något sätt. Ska den dagen